Hej och välkomna till iNet. Idag ska vi prata lite om nya RTX-serien. Bara en liten snabb recap för dig som har missat att Nvidia har släppt en ny generation grafikkort. Och det som är roligt med den här nya generationen är att det inte är en vanlig bara uppgradering, utan de har även introducerat ett par nya tekniker. Så vi tänkte bara lite snabbt köra en recap för dig som inte har någon koll. Den nya generationen är baserad på grafikarkitekturen Turing. Och de första två korten som har lanserats är 2080 som vi har här, och då är det RTX 2080 och RTX 2080 Ti. Vi har ingen sån att tillgå just nu. Det som är spännande med den nya generationen och varför den heter RTX snarare än GTX som vi har sett i många, många generationer tidigare, det är att de nu introducerat vad som kallas RT-kärnor för att göra någonting som heter Ray Tracing. Men vi har ju fortfarande vanliga CUDA-kärnor och det vanliga chipet också. SweetClockers har till exempel redan testat den här serien mot föregående och har sett att 2080 är snäppet vassare än 1080Ti. Medan 2080Ti är hela 28% snabbare än 1080Ti i 1440p och hela 34% i 4K Gaming. Men då räknar man alltså helt vanligt, kan man säga, att man jämför en del av den här nya grafikkortets chip med hela 1080Ti:s förra. Och det är där kruxet kommer med de nya. De har alltså två nya kärnor på de här. En för Ray Tracing och en för DLSS som vi kommer komma in på lite mer senare. Medan ungefär bara hälften är en klassisk kärna, eller man ska säga. Alltså med CUDA-kärnor och så vidare. Så därför blir det lite jämföra äpplen med päron när man kollar på prestandan. Så lite översimplifierat så är halva chippet i de här kraftfullare än hela chippet i 10-serien. Och det är viktigt att ta med sig när man kikar på de här, för de här är påkostade nya modeller som introducerar nya tekniker som inte har etablerats än på marknaden. Så man köper ju både ett 1080Ti fast bättre plus nya tekniker, och det är väldigt, väldigt viktigt att ha med er. Och de här två nya teknikerna är som jag tidigare nämnt Ray Tracing och DLSS. Det spännande med de här är att de sköter specifika arbetsuppgifter och de har dedikerad hårdvara för det. De nya grafikkorten 2080-2080Ti är de första i världen som har dedikerad hårdvara för Ray Tracing. Och Nvidia har själva sagt, och vi har även fått bekräftat bland annat i SweetClockers test, när man jämför till exempel 1080Ti med 2080Ti i Ray Tracing-scenarion, så får man över 6 gånger prestandan. Ray Tracing har framförallt använts i filmer tidigare, och då till exempel specialeffekter. Anledningen att man inte har gjort det i spel tidigare, alltså helt fysiska beräkningar av ljussättning, utan man har gjort artistiska, alltså att man själv fejkade, det är att det har varit för krävande och har behövts renderas under lång tid, alltså att man inte har kunnat göra det i realtid. Med de här korten då så kommer vi få introducerade element av det här direkt in i realtid i spel. De visade ju till exempel upp video på Metro Exodus, Shadow of Tomb Raider och Battlefield på deras presentation. Och där visar de även live då, så man fick se vilka faktiska effekter man kan ha. Så man kan både använda en hybrid av Ray Tracing, vilket vi troligen kommer se i spel i det närmsta, eller att allt sköts genom Ray Tracing. Och Ray Tracing är som det låter, att man spårar ljusstrålarna helt enkelt. Vi kommer inte djupdyka i den tekniken nu, utan vi kommer göra en separat video där vi kikar endast på konceptet vad är Ray Tracing och hur det funkar i spel. Det finns inga faktiska spel som har Ray Tracing just nu, men det är alltså på väg. Rimligtvis kommer den uppdateringen med Windows 10s oktoberuppdatering, hoppas vi. Där ska nämligen DirectX Ray Tracing API vara inkluderat. Och då, ja, det känns som det borde gå hand i hand, men vi har inget bekräftat. Och det är alltså först då det blir möjligt att implementera det i spel, vilket vi ser väldigt mycket fram emot. Och den andra nya tekniken, DLSS, den är inte heller implementerad i spel än, men är på nära ingång vad vi förstått. Och den kommer också till exempel i Shadow of the Tomb Raider och ett 20-tal andra spel som är utannonserade, att de kommer få stöd. Exempel på sådana spel är Final Fantasy 15, PUBG, Ark, men det ska alltså komma till en lång rad fler. Och det som är spännande med DLSS, det är att det kommer egentligen innebära en ren och skär prestandaökning i specifika spel. Tekniken i sig är ett nytt smart sätt för kantutjämning i spel som man vill ha på, annars ser det flimrigt ut. Men som har varit väldigt taxerande för grafikkortet tidigare. Så det man gjort här är helt enkelt att man har lyft ut hela den arbetsprocessen till en egen kärna som kallas tensorkärnan. Och låter den sköta hela rubbet själv. Och det som har möjliggjort att de kan använda den här kärnan till den här specifika arbetsuppgiften är att de har använt extremt kraftfulla datorer, och många av dem, för att beräkna hur man ska vara mest effektiv i ett spel när det kommer till kantutjämning. Sedan så lär de upp de här grafikkorten att göra det i samma
samma spel fast i realtid. Och effekten av det här är att de är väldigt effektiva på det. Man kan stänga av vanlig kantutjämning och förlita sig på den här istället, vilket gör att man öppnar upp all den kraft som används till kantutjämning tidigare till att istället användas för att få ut högre FPS. Det finns ju som sagt inga spel än som de har kunnat testa, men det finns ett par olika demo. Bland annat har Tom's Hardware i sin recension testat Final Fantasy-demot. Och där fick de 39% högre prestanda med 2080Ti och 37% högre med 2080. Så i det demot gick deras 2080Ti från att vara 25% snabbare än 1080Ti till 73%. Även Sweetclockers gjorde ett test i Unreal Engine Infiltrator-demot som i och för sig är anpassad för det här. Och där fick de 46% högre prestanda. Så även om det här bara är en fingervisning av vilken prestanda vi kan förvänta oss av och att vi kommer överhuvudtaget i närheten av det, så kommer vi se ett rejält lyft i prestandan i spel som har DLSS. Som åtminstone jag som tycker om hög FPS ser fram emot att få testa. Och i de testerna jag läst i alla fall så har de som gjort demo av DLSS åtminstone upplevt det som minst lika vass som TAA, vilket är det man använt hittills. Så om man då helt och hållet kan stänga av TAA och bara köra DLSS och av den anledningen få minst lika bra kvalitet men oerhört mycket bättre prestanda, så är åtminstone jag väldigt positivt inställd till det här. Så även om vi inte har kunnat testa de här teknikerna än, så är åtminstone jag oerhört spänd på att se hur de här teknikerna kommer utvecklas, för båda två är riktigt lovande. Ray tracing gör spelen extremt mycket snyggare och DLSS ser åtminstone ut att göra en väldigt stor skillnad på FPSen. Och det är där vi landar nu. Vi har väldigt kraftfulla grafikkort som bara kommer bli ännu mer kraftfulla, och jag tycker alltid det är kul med nya tekniker. Så tycker du om mycket kraft, nya tekniker, så borde du kika närmare på RTX. Men nu så tänkte vi öppna de här två lådorna och ett par lådor till från Asus och EVGA, så tänkte vi ta och göra separata små korta genomgångar av de nya korten som du hittar på produktsidorna sen, så att du kan jämföra dem fysiskt och i olika vinklar innan du bestämmer dig för vilken du vill ha. Så innan vi lämnar er så är det alltså tre grejer. Det här är världens kraftfullaste grafikkortsserie. Många coola nya tekniker, men framförallt så har vi skäl att tro att det kan bli ännu coolare i framtiden. Och det var allt för den här videon. Vi ses i nästkommande videos där vi kommer gå igenom kort och sen DLSS och raytracing separat. Vi ses då!